Min erfarenhet av övervikt och ohälsa har jag fått de senaste 2/3 av mitt liv. Ja, då börjar jag då. Börja. Så, varsågod. Så. Nej. Platt ingenting, vad skönt. Det var tråkigt. Ja. Bra, Anders där. Fin. Men det har faktiskt bara krävts drygt ett halvår för att förändra mitt liv till det bättre. Och det trodde jag aldrig. Olja och vatten, är det bra då? Får vi den? Ha? Din nya gräsklippare. Okej. Min plan är nu faktiskt att leva lite efter hela välbetänket. Inte vara viktfokuserad, utan vara livsfokuserad.